här skedet. Vi har Plutti, John Grönvall på Sweet Keyboards. Thomas Törnros, Borgoman på trummor. Sasu Keurulainen spelar länge med mig, lead guitar. Alla vet vem som är på bas, det är Hans Teckenström som vi importerar från Sverige varje gång vi har en gig. Anna Wikstedt är med på första cakean nu och vi är otroligt glada att ha dig med. Det låter helt fantastiskt. Och hända kan sonen och bandet heter Hans och Rubens. Jag skulle kunna spela den nya singellåten som heter Look What You Have Done Now.